racket är tungt. Så jag måste liksom spänna mig, framförallt i ryggen här liksom. Nej. Nu kör vi. Slida in. Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Idag så ska vi spela en seriematch. Det vet ni ju eftersom ni klickade in på videon. Och jag och Johan möter ju Linus och Fredrik Cornell. Duktig tränare ute på Time for Padel. Lefty, jobbig. Vi har ett problem bara. Och det är att jag fick precis ett sms från Mr. Fors, Johan Fors. Och han är sjuk. Han är magsjuk. Han åkte på det efter SPT här nu. Stackaren. Så jag behöver hitta en ny partner. Och jag vet vem vi ska ringa. Jag ska bara samla kraft. Okej, nu gör vi det. Nu gör vi det. Hallå, Hami! Bästa bror! Bästa bror! Tjena, Patrik, läge! Ja, det är jättebra. Hur är det med dig? Det är kanoners då. Ja, härligt. Fan, du ser pigg ut, du ser glad ut. Du, jag har hört att du inte har några planer ikväll. Berätta, vad är det för lurt du på? Nej, men jag vet ju att du gillar en utmaning och jag vet ju att du är sug. Vad är det nu, mannen? Jag är redan blond. Vad är det nu, mannen? Vi ska ju fira Linus har ju blivit uttagen till landslaget ju. Du? Så nu ska du få en unik möjlighet att få möta honom i en seriematch. Johan är magsjuk och du är ju såklart första valet. Jag vet att du tillhör Lerum att det är liksom... Fors är sjuk eller? Fors är sjuk, han är magsjuk så... Då finns det ju egentligen bara... You don't got the Fors? He doesn't got the Fors anymore. Jag måste kolla med Lerum ju, det är ju för fan våran rivalklubb ju. Jo, jag vet. Större anledning att komma dit och tvåla till Linus ju. Ja, det får fan bli det alltså. Vilken tid är det? Klockan 8. Time for Padel. Bästa klubben på Isingen. Come on! Den enda klubben på Isingen. Vi slaktar han. Klockan 8. Mamma, jag bekräftar, men 99%. 99%, det är okej, good enough. Mamma. Nu ringer det på dörren här, jag måste gå och hämta. Mamma. Tack, jag behöver jag sen. Mamma, ciao. Okej, nu har vi Hami. Problem nummer 2. Det var länge sedan jag spelade. Jag har fått ett paket. Följande är alltså i samarbete med Lyko. Sjukt glad för detta, för att nu är ju sommaren typ över, även om solen skiner. Jag har utvecklat lite allergi under sommaren. Jag tror att det har att göra med att jag har varit mycket i trädgården. Och det har gjort att det har runnit väldigt mycket under mina ögon. Så jag gick in på Lyko. Lyko har ju över 55 000 produkter. Det är liksom hårvård, hudvård, smink. Det är plåster till barnen, shampoo, tandkräm. Alltså, du fattar. Och någonting som är bra på Lyko för mig som inte är så påläst, det är att de har någonting som heter Lyko Social. Och det är ju där folk recenserar, tipsar och liksom hjälper oss som inte kanske vet vad produkterna är till för. För att jag hade ju problem med att jag blev torr under ögonen och det gör att man får rynkor och jag vill inte se äldre ut än vad man behöver. Vad man är, såklart. Så jag gick in dit och läste och då fick jag lite tips om en ögonkräm med avokado. Låter ju gott. Det var den här. Det läste jag mig till. Även denna här, Eye Fuel. Ska jag testa. Den här skulle vara riktigt bra ögonkräm. Ifall man har problem med det. Sen beställde jag ett Olaplex balsam. Olaplex shampoo. Superviktigt. Jag vet ju att de här Olaplex är populära. Jag har sett dem på TikTok och jag läste mig till att som it's the shit. Och sen en vanlig återfuktare från Biotherm. Så, och jag har faktiskt en kod. Jag har en rabattkod som gäller i en vecka. Patrik15. Det gäller på det mesta. Det gäller inte på kampanjer och annat. Men gå in och kika. Det finns någonting för alla helt säkert. Och liksom, är du en kille i 30-årsåldern eller närmare 30 eller över 30, sätt igång med en hudvårdsrutin. Tvätta ansiktet på kvällarna, smörj in dig, du kommer komma långt på det. Och det som är grymt också med Lyko är att de har sjukt snabba leveranser. Jag beställde detta igår. Snabba leveranser och de har ofta kampanjer. Så, herregud, sätt ihop ett litet paket inne på Lyko. Rabattkoden Patrik15 gäller i en vecka. Tack snälla Lyko, nu ska jag gå och fixa detta. Thank you.
på väg hit, sänder live. Jag ska ta mig upp på kontoret. Ni får ta en titt på kontoret. Jag har inte riktigt gjort färdigt som vanligt. Jag håller på att renovera ett hus innan jag har gjort klart ett kontor på 15 kvadrat. Så att, ja, man tar sig lite vatten över huvudet. Men jag vet att jag har kalklin uppe på kontoret. Så det är värt att ta några trappsteg. Jobba. Sjuka är att jag körde ju intervaller precis. Eller för några timmar sedan. Och då hörde han mig av sig. Och sa, du kan ju inte köra intervaller samma dag vi ska köra match. Och nu kommer han. Jag bara, nej, lugnt. Jag kommer vara en maskin. Och nu när jag tar trappstegen så bara, håller på det. Så här ser det ut just nu. Så fortfarande lite kartonger. Jag ska få upp lite tavlor. Jag tänkte jag skulle trycka upp några av mina bilder som jag tagit. Skräp. Förvaring. The Magic. Lite gamla spadar. Och sen lite grejer som ska upp på väggarna här. Kolla! Han är tänd! Golistan verkar taggad så att det är viktigt att jag också tänder till. Och jag får aldrig gnälla om att jag är trött i benen eller något sånt där, för då kommer han slakta mig. Han är snäll som ställer upp. I'm over here, man. I don't drink clean. Varsågod! En blåbär till dig. Jag vet att jag älskar blåbär. Du vill ha blåbär? Du är ett jävla blåbär. Hej, partner! Jag kommer inte in, man. Jag vet. Open the f***ing door, time for paddle! I'm gonna f*** you guys. Tjena. Tack för att ni öppnade, boys. Ja, varsågod. Jag stod där i en kvart, man. Ja, men vi hörde inte. Vi stod... Hej, jag säger bara så här. Ja. Lerum paddle. Ja. Time for paddle. Ja. Let's see who wins, mother. Nu försöker han skapa någon sorts rivalitet här mellan Lerum och Time for Paddle. Mycket bra, eller? Mycket som är bra. Vet du vad? Det finns två olika nivåer. Aha. Mycket som är bra. Och det är jävligt mycket som är bra. Just. Vad är det idag då? Nej, men idag är det bra. Självklart har vi tagit in lite experthjälp, proffshjälp för att kunna filma den här matchen. Mr. Red Bull. Kicken! Are you ready for this? Ja, jag trodde ju när du saknade partner idag att ja. Det var lite... Alltså, Kicken låg ju, han var ju nära på tur att få hoppa in. Men så bara, fan, då är ingen som kan filma och då blev det ett jävla liv. Så att, men nu då, när ni läser det här, så får ni gärna gå in och spamma hans Instagram och skriva grattis. Han har precis fyllt år. Han fyllde år igår om jag har skött mig. Grattis! 29! Det är 28! 28, förlåt. Gammal är 32. 32? 33. 33, ja. Hallå, du är helt felklädd för att spela golf. Nej! Nice. Håll med! Se dig. Taggad? Ja, som fan. Seriepremiär för Söderman. 6 poäng. Är det Dream Team där? Häst. Häst. Kul man fick frågan. Ja, men du ska ju filma ju. Exakt. Ja. Oj, han värmer upp. Oj, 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 oj. Vi har ju för fan spelat två. Hur, jag vet att du inte gillar att förlora mot Linus. Nej. Hur vinner man? In i huvudet på honom. Nej, men seriöst, vi måste... Börjar vi starkt? Ja. Så kommer han tanken. Ja, det är så för att du pallar inte liksom. Tror du? Han är för stora namn nu. Vänta han är inte ödmjuk längre. Det kan både vara kul och mardröm att spela med Hami. Oftast är det kul. Oftast är det kul. Har du ätit? Jag har ätit. Har du ätit? Mannen, han är det gnälligaste i Sverige. Alla vet. Alla som vet, de vet. Det roliga är att det alltid du som gnäller på att jag gnäller.
Jag har inte mycket att säga om Pippa hos första set. Men det var som vanligt. 4 golden, vann 0 av dem. Säger ju lite om oss också. Jag spräckte mitt rack. Skräll. Fick byta och det satt sig i huvudet. Missade varenda jävla boll. Nu är det bara att tagga. 2 set kvar. Nu kör vi, kom in. Nu är vi med i matchen. Vi var med på slutet. Ja, vi var med. Vi var med. De spelar exemplariskt också. Ska säga. Svåra är att tycka det är kul bara. Kör vi! Att det är morotsmuffisen som missar mest väst. Namnet. Cornell. Vilket namn? Fredrico Cornell. Italienare. Hej, hej. Kan du göra vinnare? Aj, för fan. Tappa 5-3. Hami, det handlar om oss grej. Framförallt nu, det svåraste som finns nu. Det är att? Det är att spela ett tredje set nu. Jag tycker det ska bli kul. Det är det svåra. Men det är 2 pinnar. Sorry Johan Fors. Nej, vad ska man säga? Samma gamla vanliga. Åker runt i hallen för kuk av allt. Mami, ¿qué más? Hay algo en ti que me tiene mal. Una belleza que me quema. Cuando vaya, la nota me estalla. Mami, ¿qué más? Hay algo en ti que me tiene mal. Sé que anda puesta pa'l problema. Dale guaya, que yo te doy falla, falla. Deja que los cuerpos hablen. Nej, det var bra. Taktiken funkar bra. Nätet var med, gallerna var med, golden var med. Ja. Bra taktik. Allt på gole. Löser det mesta. Du blir kall då. Frysen. Tyvärr torsk i tredje också. Det är svårt. Tredje är svårt när man har torskat första 2. Så är det. Nej, så comebacken är inte här än. Nej, hatten av. Linus, du är faktiskt bra, men idag var Cornell bättre. Det måste jag säga. Helvete vad bra han var. Bäst på plan allihopa. En varm applåd till Hami Holestan. Hami. Inte du s*** mig. Cornell, MVP idag.
Bäst på planen då. Tack, tack. Du Hami, vi får jobba på formen om vi ska spela på Lerum Open eller vad var det i september. Vi är riktigt bra när det går dåligt. Jag har glömt hur det är att vinna i padel. Ja, jag också. Nej, träna mer ska vi göra, gubben. Vi ska träna mer. Vi ska ta jobbet. Snart SM. Lycka till. Ett meddelande till Isak Arvidsson. Rädda mig. Hoppas han spelar bättre, Isak. Hoppas. One play, amazing, one play. What can I do? Du vet, efter ett tag så förlorar man. Och så och går man hem så sover man flera dagar. Men till slut så blir det som frukost. Vadå? Man blir van, man måste få skär. Heden är liksom över. Det var länge sedan vi hade någon heder här med. Undrar varför ingen bjuder in oss på sådana här uppvisningsmatcher och sånt. Jag kan knappt sätta servertur. Hami, varför har du inte sagt att du skaffat ny bil? Wow! Hej! Sponsored by Tiger. Akta lacken, akta lacken! Akta lacken bara istället, tack! Hej! Röja, den går ner i världen, mannen, vad är det med dig? Tiger, berätta! Nej. Han bara, hej, ta inte med mig! Hami, vinner du SM så köper jag en sån här till dig. Köp allt? Ja. Vinner jag SM så köper du den här? Ja. Jag lovar, det är inte salu. Jag ska bara råna fyra banker först och betala allt. Så är det. Så är det. Det är inget att gråta över, det är bara en match. Linus är Linus och Cornell gjorde det otroligt bra. Jag och Hami kom inte upp till halva vår lägsta nivå, vart det borde vara egentligen. Så är det, så är det. Men nu åker vi vidare. Vi stänger inte av här nu, utan vi tar oss vidare till ett nytt litet äventyr. Nu har man precis släppt förlusten. Vi hoppade faktiskt in i bilen och körde rakt ner till vårt hus här på Österlen som vi har köpt. Och som vi ska renovera. Och det kommer komma egna avsnitt om det här på YouTube. Ligger lite efter i redigeringen bara, men det är kul, det är kul. Så att jag har lite grus i ögonen. Det är tidig morgon och jag tror vi var framme vid 04. Så är det. Men som sagt, vi släpper den matchen. Det var ingen bra insats av mig och Hami. Vi är ganska dåliga tillsammans när ingen av oss är på spelhumör. Vi behöver jobba på det. Så kan det vara. Men vi signar ut här. Tack för att ni har kollat. Vi ses på nästa. Nu blir det till att träna riktigt mycket, tävla riktigt mycket höst. Så hoppas jag att vi ses på någon tävling i höst. Kör hårt med din paddel. Fan bra, hej.